Motorn är ju helt hysterisk. Den slutar aldrig accelerera, känns det som. Fjädringen tycker jag är helt okej. Lite stöt i framvagnen tycker jag är lite nervös. Boggen funkar bra. Hyfsat samspel, inte 100%, men den klarar helt klart jobbet, det tycker jag. Det är ingenting att liksom fara ut och leka med djupsnön. Alltså ja, den har motorstyrkan, den kan ju ta sig fram hyfsat, men det är väldigt brett mellan skidorna och så. Den är inte smidig och den är inte gjord för det heller. Men ja, får man chansen att hålla ner gasen så blir det jävligt roligt. Hoppade lite smått med den nu också. Ganska balanserad luften får jag säga, för det var en fyrtaktare. Den har inte det här att när du släpper gasen så tvärniger den, utan man kan gasa innan och så släppa gasen just i hoppet så för att få den att plana ut. Funkar alldeles utmärkt. Har riktigt bra fotsteg. Jag vet inte fan om det här är mountainfotstegen, jag tror det. Jo, det är det.